Hej på er och god morgon. Idag är det torsdag, klockan är 6 på morgonen. Jag har precis gått upp och slängt på mig kläder. Bara ett par linnebyxor, linne och en tröja. För att idag så börjar jag och, eller min och Ofelias helg i Uppsala. Alltså det ska bli så kul. Karl ligger och sover. Så därför pratar jag lite tyst. Men vi ska ju då åka upp till Uppsala idag och vara där till söndag. Och ni ska ju få hänga med, såklart. Och jag har här min packning. Ska nu helt enkelt ta och gå ner till bilen och börja rulla och plocka upp Ofelia. Men först, jag måste visa. Alltså titta på den här som jag fick i pressutskick. Från Bovu. Det är de som gör de här klockorna. Jag har ju denna Silvia och en guldig. Alltså jag älskar dem. Har alltid på mig det. Så de har precis släppt en väska. Alltså. Hur himla fin. Så att den ska givetvis hänga med. Men ja. Nu börjar vi rulla helt enkelt. Sådär. Alltså när jag var hos frissan. Jag fick verkligen böter. Efteråt. För att jag glömde ta min sån här. Alltså det är så typiskt. Det är så typiskt att det händer. Ni kommer då. Med sin Nocco. Rise and shine. Rise and shine. Let's go. Vilken härlig kö då. Tror att vi inte står i den. Och ska till jobbet. Ja, när är det socialt accepterat. Att knäppa en PK. Nu tycker jag. Är det? Den är 6:30. Ja, det får vi ändå. Unaraj! Den person som fotot föreställer kommer tvingas lämna per. Då kör vi kisspaus i Westwick. Välkomna till Westwick. Ingen aning om det är rätt dialekt. Men här har vi Q8. Max. Härligt, lite lunchpaus, bensträckare i Norrköping. Nej, vänta, vad är dialekt? Vad är dialekt för Norrköping? Vad är dialekt för Norrköping? Men jag kan inte, den är jättesvår. Norrköping. Vad vill man ha? Nu stuvar vi om här, nu är det dags för Ofelia att köra. Stora bilen jämfört med din. Ja. Det är lite skillnad. Automat och grejer. Ja, gud ja. Det här ska nog vara bra. Ja, ska vi börja med att... Hjälp, hur långt är du med det? Ja, du får... Jo, det är knapparna vid sidan av. Ja, så du kan välja om du vill åka upp eller ner. Du kan ändra den. Och du kan åka framåt. Hur fan åker man fram då? Och sen så bara gasar jag. Och sen är det bara att släppa. Okej. Shit, mannen. Ja, nu har vi 2,5 timme kvar. Så att det har gått väldigt fort. Vi har verkligen brassat på här liksom. Okej, vi körde verkligen fel 2 gånger för att hitta Bring. Det var jättesvårt att hitta med adressen. Det var skitkonstigt. Men nu är vi framme i alla fall. Och här ska vi plocka upp paketen. De är från Ikea men de kördes hit. För att det är typ deras click and collect typ. Att det körs till Bring, jag fattar inte varför. Ja, så att nu ska vi hämta ut det och packa in i bilen. Och fälla säten och mecka om här lite. Alltså ser ni på det här? Allt gick in utan problem. Alltså vi hade verkligen med spändband och så utifall att det inte skulle gå att stänga luckan. Men det gick att stänga luckan. Alltså så bra. Så det är ju sjukaste. Ja, så att nu kan vi liksom låsa bilen och gå in på ställen så. För att nu har vi lite, när var det? Typ 5:30? Halv 6 var det.
som vi ska möta upp han som ska ge över nyckeln då. Och då tänkte vi, då kan vi ju gå på en affär under tiden liksom. Mm. Men det visste vi ju inte utifrån att vi kunde stänga luckan eller inte. Men jag tänker typ, kanske Ikea för att typ gå på toa också. Ja. Rusta, alltså tvättmedel, toapapper. That sounds like a plan. Allt sådär tråkigt. Men alltså, ska vi åka till Ikea då? Ja, men det ligger ju här liksom. Det ligger ju här. Men det gör vi. Alltså den här var det sötaste någonsin. Wow, vad fin. Svarta strumpor. Oj, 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 vad vi har varit igång. Alltså, vi har varit runt på alla möjliga affärer. Och nu har vi hämtat mat. Och så har vi kört till Ophelias lägenhet. Och här inväntar vi nu han som ska överlämna nyckeln då. Så då ska vi äta i väntan på honom. Ta emot nyckel. Och sen så börjar det med att bära upp allt. Mm-hmm. Det här, helt enkelt. Tror du pekar på mig? Jag bara... Jag bär upp dig. Bär upp jag bär dig över tröskeln. Verkligen. Det var ju verkligen så lite mer fancy sushi. Mm. Jag hoppas det är gott nu. För nu tog jag någon som hette Crispy Roll. Så jag skulle ju ha alltså så här lax och lite chauffräser som jag brukar ta hemma. Så att säga, jag är lite knäsen när det kommer till mina sushi. Så nu har jag helt vitt också, så jag hoppas då inte att jag... Nej, men alltså nu satte jag fingret i wasabi. Alltså, så fina. Jag glömde att wasabi är stark. Vad bra. Okej. Okay. Ah, jag har ju tagit nigiri då. Han kommer nu, skrev han. Va? Ska jag få dem här eller ska jag sitta kvar? Jag vet inte, för jag vet inte om han bara kommer överlämna dem eller om han kommer så här. För jag har typ glömt vad lägenheten är. Men så mycket. Samma som den. Usch, nu ska hon äta. Bara-bam-bam-bam-ba. Jajam. Nej, vad fint. Köket var ju jättefint. Nej, det var ju jättefint här ju. Det här köket gillade jag. Så fräscht. Stor toa. Mm. Sån här tvättmaskin. Ja, tvättmaskin. Garderob. Alltså, det här snackar man ju inte bort. Look at that. Alltså, va? Alltså, va? Va? Alltså, det här är ju sinnessjukt stort. Okej, vi har fått upp alla grejerna. Här har vi till säng. Nej, men så att det här ska vi börja packa upp. Men jag tänker att vi börjar ju med sängen så att vi har det klart. Ja. Sen kan vi göra det här på sista energi. Ja, för att vi måste ju ha oss att sova. Precis. Saxar har köpt också så vi får upp allt. Ja, och den där bygglådan. Just det. Köpte vi ju. På normal så köpte jag en liten sån här till när jag ska utomlands. Och så köpte jag den här. För att jag vill prova den till mina ögonbryn. Jag har inte provat sprayen. Jag har ju provat den här krämen, eller vad man ska säga. Och den som är för ögonbryn. Men folk sa på TikTok att den här är den bästa. Jag har haft den här till håret, men jag har inte provat den till mina ögonbryn. Helt enkelt. Är vi redo då? Vad har jag? Jag dricker eller att jag buggar. Jag är fast imponerad. Hur fan fick du upp den här? Hur fick du upp dem? Med saxarna. Du fick upp den med dem och sen dem med den? Nej, saxarna för sig gjorde den. Alltså vi köpte ju saxar, men jag är big ass brain. Alltså de här satt fast och man kunde inte använda dem eller öppna dem om man inte hade en sax. Hur ska man kunna öppna förpackningen om man inte har en sax? Det är därför men, vi köper men saxar. Men vet ju en grej. För det är så dumt. Men vet du, så är det med typ knivar och sånt också. Men på Ikea, är det inte så att de har dem förpackade? För att någon gång så var det en som gick in. Jag tog en kniv och bara, alltså knivhög en person på Ikea. Du driver! Alltså jag har fan att jag har hört det här någon gång. Ja, men då förstår man ju varför. Men när man flyttar hemifrån och inte har någonting. Ja, men vad ska man göra? Tänk om man inte har några kompisar. Men nu ska jag lära er. Det jag gjorde var att jag tog förpackningen.
Och först rev jag, för det var ju ett snöre här och ett här. Så tog jag det snöret och bara rev kartongen så att jag kunde dra det så. Och sen de här två, då gjorde jag bara så här. Så, lätt som har lätt. Nu bygger vi säng. Känns inte jätteinsäkt. Nej, verkligen. Alltså så bra. Cute. Ja, och lite sängkappa på det. Ja, verkligen. Alltså titta vad vi har kommit i ordning. Allt är upppackat, det som hon hade med sig. Här har vi skräp. Vi har varit och försökt hitta ett soprum, men alltså vi har gått i hela byggnaden. Vi har inte hittat en himla soprum. Ja. Men mycket bra jobbat, så det här är skräp bara då. Och nu så ska jag och ja, vi båda ska ta sig varsin dusch. För det behövs nu efter den här dagen med en lång körning, handling, upppackning och så. Så att det ser vi fram emot. Det ska jag göra. Sådär. Ny duschad och fräsch. Ska fram om håret sen. Men jag tänkte ta avsluta den här videon här. För att nu så ska vi bara duscha och lägga oss. Jag måste upp jättetidigt imorgon och flytta bilen. För att alltså, det finns inga parkeringar här. Så jag måste flytta den 07. Oh, 07. Tjoho. Jag vaknade liksom 06 idag. Som om inte det räcker. Om mitt liv är så tufft. Men jag tänkte avsluta här. Tusen tack för att ni kollade på den här videon. Ni får ha det så jättebra tills vi hörs i nästa. Hejdå!